Vad är det frågan om? Jag undrar för biblioteket är öppet. Icke. Nu firar vi helg. Midsommarnatten är icke lång, men den sätter många vackor igång. Hörru, förresten flicka här. Kom in. För den som vill vara bland böcker finns inga stängda bibliotek. Kom. Fast jag bara undrar för mormor är här. Jag sa ju att det var stängt. Va? Kom här. Vad är det som händer? Va? Vilket? Inuti när man läser. Man blir stor. Blir stor i orden. Stor i orden, liten på jorden, brukar morfar säga. Ja, jag sa han säger så, ja. Man blir stor i tanken. Och kvick i huvudet. Det kan man ju också säga. Det kan man. Det är ungefär detsamma. Kan du rimma? Mm. Då vet jag. Leker en ordlek? Jag säger ett ord och så rimmar du. Ja. Fast det måste vara någonting som du har läst. Och så måste det gå fort. Jo, fort också. Mm. Ja. Om du kommer här. Mm. Det är ett berg och du är en jätte som står på berget. Mm. Och jag är en älva som står nedanför. Mm-hmm. Och ropar. Jag kan stå här då. Ja. Mm. Jag kan, det räcker om jag får sitta eller? Du... Ja. Jag kanske får sitta om jag... Oh. Vad liten. Jösses, vad liten du är. Så... Jag ser ju knappast dig. Så. Nu börjar jag. Igelkott. Av ständig rädsla för stort och smått blev jag en igelkott. Midsommarhelg. Nu firar Fabian midsommarhelg. Han tar sig en titt ur sin brännvinsbutell. Pung. Lilla gula gåsen Pungs. Len liksom en silkepung. Vatten. Ja, nog är det ljuvligt att tömma sitt glas. Men dagen därefter är vattenkalas. Vin. Minns vad Syrak skrivit. Vin och vänskap smakar gott. När det gamla blivit. Mun. Mun. Här en blomma så bär den. Här en mun så begär den. Smålänning. Smålänning, smålänning, tjock och smal. Allt är lika söt och... Så det är här du är. Kom med hem nu. Ja, så damerna ska gå redan. Då ska jag be få att lämna med en liten... sommardikt på vägen. Jag dansade en sommar. Det var en vacker sommar. Och aldrig har det dansats i denna nejd som då. Det spelade som kvällen. Från gårdar och från ställen. Och alltid fick jag höra. Jag var så nätt att föra. Och aldrig fick jag sitta och aldrig fick jag stå. Jag dansade en sommar. Det var min enda sommar. Och sen så var jag gammal. Och sen så var det slut. Känner du min mormor? Två hungrande själar kan aldrig vara främmande för varandra. Ja, så var det väl... Varsågod, boken. Mm. Jag ska inte hem ännu. Jag ska till morfar först. Ska du det? Tack för besöket. Ja.
morfar. Hej du, Sparvega. Var har du varit? Först var jag på bruket och sen så... Där ska du inte vara. Nej, jag är inte där. Vad är det för film? Esther Williams. Kan du inte visa den? Nu? Det hinns inte med. Säsongen är slut. Men du kan få se en liten journalsnutt. Jag måste ju ändå provköra. Nu ser jag. Century. Året är 1952. Amerikanska örlogsfartyg stävar mot en liten ö i Stilla havet. Deras uppdrag är storslaget och fantastiskt. I den här byggnaden finns världens första vätebomb, färdig att utplåna den lilla Stilla havsön. Hemlig testutrustning har utplacerats för att mäta effekten av det mest förödande vapnet i människans historia. Fartyget kryssar cirka 10 mil från den dödsdömda ön. Den första vätebombsexplosionen närmar sig i allt snabbare takt. -10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Allting var så hemskt. Ja, säg det. Nej du, Figarilla. Imorgon är det midsommar. Nu får du gå hem och hjälpa till. Farmor och du skulle... Ja, just det! Det hade jag nästan glömt. Hej då! Hej. Sannoliken, nu är det sommar. Och här kommer sommaren själv cyklande. Sommaren kan väl inte cykla? Åh, sommaren. Ja, de kallar honom så. Han är som en björn. Går i det om vintern och lever upp på sommaren. Han har byggt en solaltan och där näckar han omkring mitt på blanka förmiddagen. När de sa åt honom att skyla sig så hängde han flugsmäcken på dolmen. Jaha. Här sitter ni med kortlapparna. Min mormor skurar och sliter. Ja, jag tänkte just att gå ner och ge ett handtag. Ja. Farmor, ja. Hon lovade faktiskt att vi skulle göra en liten midsommarstång. Ja. Och pryda salen med blommor. Mm. När ska vi göra det? Det kan man undra. Kära hjärtan, så. Och de som ska plockas om natten. Som seden bjuder. Om natten? Bevara mig. Farmor, du lovar. Nej. Om natten går jag inte dit. Nu gör du som du har lovat, flickan. Nej. Ja, hon gör väl som hon brukar. När det går henne emot, låser in sig i jackkammaren. Ni får se till att komma iväg när det blir mörkt. Varför är hon rädd? Kärringprat.
mormor. Öppna. Öppna, annars hämtar jag morfar. Jag vill inte. Vad är du rädd för? Konvaljemördaren. Det är hans eget alltihop. Han vaktar sin konvaljebacke med påk och bössa. Han dräper dem som plockar. Är han så snål med konvaljerna? Ja, det är inte som han är snål. Han bryr sig inte på det sättet. Men han är i förbund med allt som växer. Ja, det må vara en nässla eller en ros. Smultronblad eller träd. Vet du vad han gjorde med son och östern sin? Nej, något hemskt. Det börjar med att hon högg ner trädet. Ja, och hon tyckte väl att det skymde skvallerutsikten och att så stort och vackert träd. Och det hade vuxit på gården ända sedan konvaljemördaren var liten. Vet du vad han gjorde? Han tog ullsaxen och klippte av flätan. Ems efter nacken. Och det var en sån grann fläta. Gyllenblond och midjelång. Och sen förstår du. Sen gick han upp på vinden. En natt när det blåste nordan. Och så spred han alla hårstråna för vinden. Varför gjorde han det? Det gjorde han därför att han tänkte på alla de hemlösa fåglarna som hade bott i trädet. Ja, han tänkte att de kunde ju ta hårstråna och bygga sig nya bon. Var han en mördare? De säger att han är en trollkar. De säger att han går med slagruta i månskenet. De säger att det inte är vatten han driver upp, utan blod. Men du lovade, farmor. Kan man få kasta ett getöga på bilnumren? Visst. Det är två stockholmare. A-a. Kanske något efterlyst. Ja. Tänk om jag drömmer om någon som inte jag vill ha. En midsommarnatt så drömde jag om den jag ville ha. Jag fick honom aldrig. Vad heter han? Erland. Åh, Erland. Ja, det. Det låter
låter mjukt som fåglar. Ja, så minns jag honom. Som fågel, skygg och spröd. Han var pianist, ja. Och hans händer, de var lika vita som konvaljebacken där borta. Och jag förlorade honom. Men nu var han i snart. Förlorar man en min? Ja, det är mycket enkelt och mycket dumt. Särskilt när man är ung. Vi hade sommarställe på Dalarö. Vita parasoller och vita handskar. Fint. Nu hörde jag något igen. Ja, det var fint. Ja, det så fint som det låter. På själva midsommarafton så beordrade far oss att tömma latrintunnorna och skura locken. Ja. Latrintunnorna? Ja, och sen förstår du, på kvällen så kom unga Erland och hämtade mig till dansbanan. Ja, då var jag fin, vad du tror. Oh, vit brodyrklänning och spetsiga skor. Det hemska var bara att jag tyckte att jag luktade träck. Hela jag. Träck i brodyrsömmarna och träck under naglarna. Så därför så tordes jag inte komma honom nära. Fast jag så gärna ville det. Ja, vi promenerade hela natten. Och så snart som han ville stanna så där, då gick jag bara. Och gick och gick och gick och gick tills tårna blödde i skorna. Ja, sen går man aldrig mer. Enda minnet jag har, det är mina vanställda tår. De kan man inte visa upp ens för trollen. Kan inte jag få se dem då? Nej, du flicka lilla. Då fick du allt bjuda mig, jag vet inte vad. Din ungdom. Va? Din ungdom tillbaka. Ja. Skulle du visa dem då? Ja, men då hade jag ju inte några tår att visa. Jag är rädd. Tänk om hon kommer. Ja, den kärleken, den kärleken. Kan du inte berätta lite om kärleken? Jag vet ingenting om kärlek. Den har Gud hittat på för att vi ska stå ut med livet. Men någonting vet du väl. Du har ju varit förälskad. Mm. Förälskelsen, det är en lyckoblixt. Förälskad. Om jag varit förälskad, herre du min gemene. Kavaljererna, de stod på rad. Precis som hösåtarna här. Hörde jag något? Ack, min herre, ni är för lätt. Och ni är för tung. Men ni är fager och ung. Det är en svig om. Kom närmare, kom. Vit blommorna du stör från jordens skräd. Förnekligen. Thank you.
Snälla Gertrud. Läs någonting för mig. Läs en dikt för mig. Dikt? Jag skriver en roman. En stor roman. Om livet. Kärleken. Och döden. Kära Gud, jag tackar dig. Jag tackar dig för detta som du givit mig. Tecknet. Signalen. Buspojken. Kära Gud, jag tackar dig för kärleken och omtanken. Fröken Andersson. Fröken Hilma Andersson. Detta är Gud som talar. Han är trött på att bli tillbedd. Han är trött på att höra Max lyssna ungmör tala om kärlek och ödmjukhet. Överhuvudtaget så är han trött på det pack och byker som kallas för mänskligheten. Gud, han vill inte vara Gud längre. För han vill vara skolvaktmästare. Jag ringer polisen. Hemfridsbrott. Ja, det var bra det, för jag har också någonting att anmäla. Jaså? Ja, hon vet mycket väl vad det är. En engelsk roman. Jag säger inte mer om. Känner jag inte till. Det gör hon visst, Rete. Hon har haft den en månad över tiden. Nu får det vara nog! Föra omkring och antasta folk. Tränga sig på. Leta efter böcker som inte finns. Ja, vi har nog pratat om honom i kommunen. Ja, det pratas nog om henne också. I kommunen. Jag undrar vad folk ska säga när de får veta vilka förslag hon ställer. Att de vill klyva första klassen. Och ta åt sig det som passar henne. Låt vara att jag väljer mina elever. Jag väljer dem med två kriterier. Bildning och gudstro. Eva lögn i din hals. Du väljer dem efter de där. Plånbok, bankbok och psalmbok. Mina tjänstår berättigar mig till valfrihet. Jag föredrar barn från bildade kristna hem. Jag vill verka genom kärlek. Tjus, men du vill ha makt. Men det är inte rätt att vara kärleksfull när man går och håller andan jämt och ständigt.
och snörs både till kropp och själ. Bonddräng. Som bibliotekarie. Det är jag. Det är bonddräng. Men så du klassikerna kan han. Lätt som en gödselplätt. Ska vi se vad som ligger under här? Ut! Ut härifrån! Gör du? Cykla tillbaka till skolan igen. Hjärteblodet mitt. Vänta på pappa. Vänta på pappa. Daniel! Vad gör vi med dig? Pappa, jag måste tillbaka till skolan. Jag måste hämta skrivhäftet. Varför är polisen efter dig? Jag har inte gjort någonting. Jag vill bara följa med dig. Det är ju ingen annan. Lugn. Det är ingen fara. Så. Barn lilla, vad är du hemma att göra nu? Jag skulle bara hämta skrivhäften. Du var tvungen till dem. Och poliserna. Jag ville springa till skog så jag var rädd att något skulle hända. Du. Farmor och farfar då? Bara morfar hade varit hemma. Vad kommer det hända nu? Jag måste iväg. Och få hjälp. Följa med dig, lilltösa. Mm.
bara följa med dig. Ni har kört raskt. Blivit rund, Daniel. Ja, du, Anna-Charlotta. Här göder de än. Ja, vi har hälsningar från ingenjörskan och KKK-strupen. De kommer framöver. Jag vill ha rama julafton. Ska vi... Ja. Du är ordförande i patientföreningen. Litterära och det konstnärliga. Så var Bertil Bo här. Ja då, nu har jag skrivit till Alice Babs. Skickar förresten med ett par slagetexter som jag har skrivit. Ja, man kanske skulle bli slagerförfattare. Ja. Fröken är en tårtvandal. Vet du inte att du inte får vara här inne? Nyfikenhet har ställt till mycket elände här i världen. Du är väl inte ensam här, barn lilla? Nej då, morfar och mormor är också här och hälsar på pappa. Vad heter pappa? Sotan, jag menar Daniel Svensson. Svensson? Ja, han är på min avdelning.
Se så, du behöver inte gömma händerna. Jag såg nog. Och kom ihåg, det var en till som såg dig. Han som ser och hör allt. Ja, ah, du vet nog vem. Doktorn. Gud. Gud ser och hör allt. Ja, visst, ja. Upprätta av dig och ta rosen. Gud straffar den som gör orätt. Hur då? På många sätt. Att pappa är sjuk, är det ett straff? Ja, men det kan också vara en prövning. Ja, vi får se till att komma iväg. Vi kliar på dig. Vi ska ju hinna hem om till mor på Soläng. Det händer inte att övernatta. Hej. Flicka, så leker vi grindleken. Grindleken? Se så, snorunge. Köps en kringla eller två. Titta, mormor. Trädet växer ihop med himlen. Inga träd växer till himlen. I varje fall inte den sortens. Välkomna. Det var så roligt. Ja. Vad länge sedan. Ja. Och vad du har blivit stor. Ja. Tjej, du är lilla flick. Ja, hurra för dig. Stig fram din lunk och hälsa på syster din. Och vad som folk. Ja, då går vi in då. Ja, ja, ja. Kom.
Varför har ni tomma fotografiramar på byrån? Varför har ni tomma fotografiramar? Var inte så frågvis. Men den står ju bara där och är tom. Det ska man inte låtsas om. Det här är huset. Vem är det som fattas? Det är bror min, sistfödde. Äventyran. Han så fort till Amerika och det... Ja, vill nebjedan ha saft? Står hon där och drar separator i tomme? Men det är ju vackert som en melodi. Melodi? Jag ska lära dig en annan tralja. Melodi. Ska jag hjälpa mor Tilda med knutarna? Hur länge sedan är det brodern gick bort? Flagga. Om de har virat en rund kista, må tro. Någon som vill göra spektakel av oss i vår olycka. Jag mår inte öppna kuvertet. Vilket kuvert?
måste ha något att krama om. Något varmt och levandes. Nu när allt är så dönes kallt. Hur kan en måle liv på det som är dött? Jag har burit honom under hjärteroten. Det gör så herrans ont. Jag har saknat den drösen. Det har jag så sant jag lever. Det är fast han var en usling. Gav sig iväg olövandes. I natt sover jag i stugan. Är inte det för kallt, mor? Kallt? Har hon glömt att vi har bott där? Att hon är född där? Din olycka! Vad har du gjort med nätet? Hur ska vi nu få fisk och bröd på bordet? Men mor, jag rullar ju bara inne för att känna hur fiskarna har det när de är fångna. Du som är den sistfödde, du får sitta främst bredvid far. Klaver på en söndag. Då vet du ingen levandes huspojk. Jag ska lära dig, din lurver. Aj, mor, aj. Ja, men jag menade ju inget illa med det. Sitta här under lönnen och spela. Mor, det kändes som om jag
växte ända upp i himlen. Jag ska lära dig vad han gör med trän som tror att de kan växa upp till himlen. Ja, men håll inte sönder det, mor! Håll inte sönder det. Lille skit! Resa till Amerika. Du väger knappt mer än en limpa. Gjorde jag rätt så gav jag dig ett kokstryk med brödspaden. Var ska du hem? Jag ger mig av redan ikväll. Det gör du inte. Du stannar här hos din mor och ditt land. Nej! Stanna där du är, Gertrud. Sätt maten till kärringar. De är ute och lägger huvudarna på sne som rävhonor. Beklagar sorgen fast de inte ens pratar med mormen som levde.
Så har stan, som blev illa åtgången under den nu kvävda ungerska revolutionens första väpnade fas, blivit ännu värre härjad. Den ryska artillerield som började i söndags morse vid femtiden rullade dygn efter dygn fram över staden som en matta.